Ja, då har vi tre åkare kvar innan det här är avgjort då. Det är Mancoso här, det är Kildo efter henne och det är Anja Persson där sedan. Och nu är Marlies Schildt alltså nära en medalj om hon slår någon av de här tre. Mancoso iväg då. Mancoso kommer att gå ganska rakt på, brukar gå tuff linje. Där kommer hon ut. Ska se långsvängen här, den är inte så lätt. Nära, nära. Nästan en sekund i försprång, mycket har försvunnit. Ja, en hel del. Ja, det är bara 21 kvar. Det talar ju för medalj för Schildt. Mm, det gör det. Det är en liten möjlighet om man åker fräckt i branten och träffat. Men Schildt åkte ganska säkert här. Det räcker inte det här för att ta Schildt. 21 hade hon. Jo, oh, det gjorde det. Det gjorde det faktiskt. 400 delar före Mancoso som tar medalj. Faktiskt. Nej, men där ser vi svagheten i Schildts åkning. Det... Ja, du sa det, du, på slutet var du inte riktigt nöjd med henne. Mancoso tar ledningen före Schildt. Går in på en medaljplats. Har tidigare i VM-sammanhang två bronsmedaljer. Båda från VM för två år sedan. Då hon tog brons i storslalom och Super-G. Sen åkte hon ju till OS för ett år sedan och tog guld i storslalom. Marlies Schildt konstaterar faktum. Hundradelarna var inte på hennes sida. Då vet vi att det blir inget österrikiskt guld då heller. Utan guldet hamnar hos Sverige eller USA. Nu är det dags för Lindsey Kildo. Som jag tycker är en bättre slalomåkare än Mancoso. Ja. Hon har kört ur många slalom i vinter. Nu ska vi se långsvängen här. Den. Ja, den klarar hon bra. Hade 900 delar och har ökat till 47. Det är bra åkning. Oj, borta. Oj, oh. Oj, oj, vilken miss hon gör där, Kildo. Mm. Jaha, ja. Nej då. Nej. Det blir medalj. Och så där får man ju ta och staka allt man kan, ja. Här tappar man massor såklart. Och ni såg själva där, det rasslade iväg. Och nu är det plötsligt medalj Marlies Schildt igen. 201-59. Tyvärr för Kildo. Där körde hon bort sig. Men Koso leder före Marlies Schildt. Det är Anja Persson kvar. Mm. Det är väl redan här som hon... Just det. Hon är diskvalificerad redan där uppe. Mm. Så ingen medalj för Kildo denna gången som det blev i Super-G. Så vi Mancoso titta upp och här ser vi nu Anja Persson redo. Hon har alltså nästan en sekund, 95 hundradelar att gå på gentemot Julia Mancoso. Åh, så. Oj, så viktigt att hon kommer igång. Mm. Kort väg går hon. Tar egentligen inga risker här. Oj, vad nära. Vad obehaglig långsväng. Ja, det var den. Men hon kom igenom den. Ja. Och hon har tappat lite, men har fortfarande ett bra försprång. 88 hundradelar. Ingen mer miss nu, så klarar hon det här. Ja, det ser stabilt ut. Det gör det. Fram mot kanten, in i branten. Nu ska vi se. Bra än så länge. Håller linje. Ganska försiktig. Nu måste hon gasa. Ut på flacken, sista biten. Kan hon klara det? Ja. Kan hon ta guldet? Här kommer Anja Persson in på guld! 1.57.69. Anja Persson tar guld idag igen. Andra VM-guldet för Anja Persson. Oj, oj, oj. Stor marginal. 81 hundradelar. Hon tappar alltså i åket gentemot Mancoso. Men det spelade ju ingen roll. För hon hade så mycket att ta på. Så segern blir klar och säker. Och där har hon alltså då, för att ta statistiken, passerat Ingmar Stenmark. Sex guld, alltså i VM-sammanhang snackar jag nu. Ja.
Så är det. Och dessutom så blir hon historisk på ett annat sätt. Därför med det här guldet så blir hon den andra kvinnan i världen som tar guldmedaljer på VM i fyra olika discipliner. Det är bara Marielle Guachel som har gjort det tidigare på 60-talet. Hon klarade det. Hon tog sig ner och hon vann sin första kombinationstävling. Snacka om hur det var rätt tillfälle. Ja. Guldet till Anja Persson. Silvret till Julia Mancuso. Och bronset till Marlies Schildt. Som var snabbast i slalomåket. Inte helt oväntat. Men det räckte till en tredje plats för henne. Men Anja Persson. Vad ska man säga? Men man måste ju konstatera att det är ett säkerhetsåk. Ja. Det är inte full kula på det här, utan hon håller i linje hela tiden på ett säkert sätt. Hon kände nog att det fanns lite marginal i det här trots men, allt. Men kan man det? Du brukar ju säga när jag frågar säga nej, man kan inte åka på säkerhet. Jag säger att man ska inte göra det. Men hon åkte ganska likt som hon har gjort i tidigare vinter, men hon gjorde det på ett säkert sätt. Kolla skylten, visst är den tjusig? Etta Anja Persson. Sverige och de andra medaljerna alltså till Österrike och eller USA och Österrike. Nicky Bent slutar på en åttonde plats. Bra gjort. Och Jeanette Hargin på femtonde.